den här känner vi väl alla till. Den berömda dörrstockmila. Någon gång så kan det vara väldigt vanskelig. Kom sig upp och ut av sofaen. Men idag så ska jag fortälla dig mina bästa tips till att göra akkurat det. Och till att motivera dig själv till att gå på träning och göra en god insats där ens dag. Följ med! Tips nummer en. När du gör dig klar, sätt på musik som du lik. Känn lite på vad det är du har lyst till idag. Hur du känner dig. Är det den energiska energin eller är det kanske lite mer heavy R&B? Finn fram Spotify, sätt på listan din och gör dig klar till träning. Tips nummer två. Mens du hör på musik och gör dig klar, finn fram dina favoritklar. Känn lite på energin din. Vad är det du känner för idag? Vad har du lyst på dig? Är det färger? Är det kanske lite mörkare, heavier klar? Ta på dig något som får dig att känna dig bra, för då kommer energin upp, självtilliten upp och du får lust att göra en bättre träningsökt. Tips nummer tre. Planlägg ökta din. Se för dig akkurat vad det är du har tänkt att göra. Känn på hur det känns när du tänker på det. Hvis du tänker att du ska springa på mølla idag, du ska köra intervaller, känn på hur det känns när du ser för dig att du gör det. När pulsen är uppe, när du är sliten, när benen är tung, hur känns det? Planlägg det och känn på det. Hvis du inte helt känner för att göra det, så kanske det är bättre att du hellre kör styrkeökt. Känn på hvordan det føles når du tar opp den tunge barn. Er det der energien din er i dag? Planlegg det. Gjør deg klar. Forbered deg mentalt. Da vet du hva du skal trene. Tips nummer 4. Siste tipset. Tenk på hvordan det føles når du er ferdig. Den herlige følelsen når du har hatt en kjempebra økt. Og du er på tur hjem. Du skal hjem til deilig middag. Den følelsen der, det er derfor du dro på trening. You're welcome.